Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Spelkunnighetsdagen. Jag heter Bobby Augustin Sand och är projektledare för Game Habitats initiativ Kids and Youth Initiative. Och det kommer jag berätta lite mer om alldeles strax. Vi kör ju Spelkunnighetsdagen för andra gången. Förra året så körde vi live från Malmö stadsbibliotek. Idag befinner vi oss på Game Habitat Dev Hub som är ett kontorshotell kopplat till Game Habitat. Och Game Habitat är ju en medlemsförening för spelföretagen i Sydsverige och samlar den sydsvenska spelbranschen. Och utöver det så arbetar Game Habitat med missionen att främja alla och allt som har med spelutveckling att göra. Och där kommer även det här in. Och vi kommer ju idag få träffa massa med olika personer som jobbar med spelskapande för barn och unga. För det är det som är vår huvudinriktning. Och under dagen så kommer ni först att få träffa Kodcentrum som kommer berätta om sin mångfacetterade verksamhet. Där man riktar sig både till fritidsverksamheter, skolor och också samarbeta med företag. För att just främja digitalt skapande för barn och unga. Sen kommer ni att få höra Oskar Wemmert som också är delaktig i det här initiativet. Berätta lite om hur spelskapande har blivit ett terminsämne på Kulturskolan i Malmö. Och Oskar har också lång erfarenhet av att jobba med skapande skola och spelskapande i skolan på det sättet. Efter det så kommer någon Rågård att prata om digitalt skapande i Roblox. Roblox är en plattform som väldigt, väldigt många barn och unga använder sig av. Och där kan man också skapa egna spel. Och sist så kommer jag att berätta om Visual Novels och vårt Game Jam som vi gjorde här i höstas på Game Habitat. Och så blir det en liten sammanfattning av dagen. Och ni som är med här i mötet, ni får gärna ha era mikrofoner avstängda hela tiden. Det kommer att finnas möjlighet att ställa frågor via chatten. Dels kan ni skriva frågor under när föreläsarna pratar. Eller så kan ni ställa frågor när det kommer en frågestund. Och det kommer på 5-10 minuter på slutet av föredagen. Och en del föreläsare kan kolla själva i chatten. Men de flesta kommer att få frågorna ställda till sig via mikrofon. Så att ni vet att det kommer på slutet. Mellan här, vi har en paus klockan 10 som är 10 minuter lång. Och annars har vi 5 minuters paus mellan de olika korta inspelen. Kids and Youth Initiative då. Det fanns inte förut utan det startade i år. Innan dess så jobbade jag och Oskar Wemmert med ett projekt som hette Spelkonsulent och spelkunnighet för barn och unga. Och de som var med förra Spelkunnighetsdagen kanske hörde Oskar berätta om det då. Men annars så är det så att det projektet det varade under 2019 och 2020. Och vi i projektet så gjorde vi en kartläggning av förutsättningar för spelskapande för barn och unga i Skåne. Och det är för att det var Region Skåne som finansierade den här förstudien. Vi tittade bland annat vi gjorde en enkät till kommunerna där vi pratade med kultursamordnare om vilka aktiviteter som fanns för barn och unga kring spel i just deras kommun. Men också vad de kände att de hade för behov och vad vi, om det nu skulle bli en sån här tjänst som hade fokus på barn och unga och spelskapande, vad den då skulle kunna bidra med, hur man skulle kunna få hjälp kring just spelskapande. Och vi fick in inte jättemånga svar, men de svaren vi fick in var väldigt givande. För vi fick veta mycket vad man efterfrågade för någonting i kommunerna. Utöver det så inventerade vi. Vi tittade på vad för verksamheter som gjordes för barn och unga. Vi tittade på vad som gjordes på bibliotek och fritidsverksamheter. Vi tittade inte specifikt på skolan. Det vi också gjorde var att vi tittade på stödstrukturer för spelutveckling för hur de som faktiskt vill göra spel för barn, vad har de för förutsättningar? Och hur ser det ut om man som barn eller ungdom vill börja skapa spel? Finns det vägar att komma in
i spelskapande. Och allt det här finns i en rapport som vi skrev, som man kan ladda ner via vår hemsida på Game Habitat. Och det vi också skulle göra i den här rapporten eller projektet var att vi skulle föreslå hur man skulle kunna jobba vidare med frågorna. Och vårt förslag var att man skulle inrätta en tjänst för, som hade fullt fokus på spelskapande för barn och unga på Game Habitat. Därför att Game Habitat har ju liksom kontakten med spelbranschen, är som ett nav för spelbranschen i Sydsverige. Och om man då vill jobba med spelskapande så är det väldigt bra att vara kopplad till den verksamheten. Och så blev det. Så att sen i januari så finns den här tjänsten. Och vi kallar det då på Game Habitat för Kids and Youth Initiative. Och vi har några långsiktiga mål med verksamheten. Och det är att de här tre då, att erbjuda en ingång till spelskapande för olika åldrar. Och då handlar det mycket om att fungera lite som, ja, som ett nav där vi finns så att man kan kontakta oss om man vill ha lite råd om vad man kan göra. Kanske tips om personer som håller workshops för barn och unga. Och vi vill också se över hela den här trappan. Liksom. Vad finns för de minsta barnen? Vad finns för de mellanstora barnen? Vad finns för ungdomar? Så att det blir ett heltäckande utbud. Vi vill också på lång sikt vara delaktiga i att skapa som en resursbank. Med kanske handledningar kring hur man kan jobba med spelskapande och så. Men det är ett långsiktigt arbete. Just idag så finns vi mest där som en roll som man kan kontakta. Ett annat långsiktigt mål är att öka spelkunnigheten hos barn och unga, deras vuxna och pedagoger. Och ett tredje är att förbättra stödstrukturerna för svenska spel och svenska barnspel i synnerhet. Så att just det här att börja samla till en sån här resursbank, att Game Habitat skulle kunna bli det här resurscentrumet som man vet att man kan vända sig till om man vill göra någon aktivitet för barn och unga som har med spelskapande att göra. Och vi har redan börjat att samla lite material på hemsidan. Så man kan gå in där och titta, för där har vi lagt en lista på olika verktyg och lärresurser för barn. Så på den sidan, som jag kan också lägga en länk i chatten sen, så kan man se olika verktyg och se vilka åldrar de passar för, en kort beskrivning. Vi kommer också göra vissa egna evenemang för barn och unga. Och det handlar ju dels om att vi ser att det saknas vissa saker som vi kan bidra med och skapa. Men också att vi vill bygga upp vår egen kunskap kring det här så att vi vet. Det är svårt att tala om för andra hur man ska göra något om man inte själv har testat att göra det. Så därför så vill vi också bygga upp vår egen kunskapsbank kring hur vi gör olika aktiviteter för barn och unga. När det gäller spelkunnighet så är ju det här en del av den satsningen att öka spelkunnigheten hos barn och unga själva, men också hos de vuxna som finns omkring barnen och de unga. För att eftersom spel är en av de största barn- och ungdomskulturerna nu, så är det också viktigt att vuxenvärlden har lite koll på den världen. Inte minst för att kunna prata med barnen om det som händer i deras liv. Och när man talar om språk så kan man ibland använda det här hjulet för att säga om man kan ett språk, om man liksom har full språkförståelse. Då kan man både lyssna, man kan tala, man kan läsa, man kan skriva. Men om man skulle liksom tänka att det handlar om spel istället, så då kan man kanske översätta den lite mer så här. Att man ska kunna betrakta spel. Och det är ju jättemånga som gör det genom att de tittar på streaming av spel. Och det lär man sig mycket av om hur spel fungerar. Man spelar inte dem själv då, utan då tittar man på någon annan som gör det. Man ska kunna förstå ungefär hur ett spel är uppbyggt. För att först när man förstår det så kan man verkligen, ja, då har man mer förståelse för mediet. Och spel är väldigt komplexa. Man märker att den här förståelsen för spel och speldesign saknas ibland hos spelarna. När de blir jättearga för att ett spel kanske inte fungerar som de vill.
och de inte riktigt förstår vad spelutveckling är för en typ av process, hur komplex den är. För att förstå spel så behöver man också spela dem. Och sen har ju vi också det här att man faktiskt till och med behöver förstå lite hur ett spel fungerar för att ha full förståelse för spelmediet. Och då kan man tänka att det handlar om programmering. Men jag har skrivit designer där, och det är för att speldesign är så himla mycket mer än programmering. Det handlar om hur spel är uppbyggda, hur människor interagerar med spel och med varandra. Så att det är inte bara programmering, utan det finns mer saker där. Och speldesign är väldigt roligt, så det är något som är väldigt positivt när man jobbar med barn och unga. Och spelkunnighet, det kanske ni redan vet, men det finns ju med i UNESCOs MIC-cirkel om medie- och informationskunnighet som en av delarna där som de menar är viktigt att man har förståelse av. Och sen den här sista då, som vi tänker är på lite längre sikt och som vi ändå vill vara delaktig i, men som är ett arbete som många olika aktörer måste hjälpas åt med. Det är att förbättra stödstrukturerna kring både svenska spel i stort och svenska barnspel i synnerhet. För att på 90-talet och i början av 2000-talet så gavs det faktiskt ut ganska många svenska barnspel som kanske baserade sig på svenska barnböcker eller andra IP:n som barn känner igen. Men eftersom spelmarknaden har förändrats så himla mycket de senaste åren så kan inte det göras i samma utsträckning som det kunde göras förut. Och det är något som vi tycker är lite tråkigt, för att vi skulle gärna se att barn fick tillgång till spel baserade på IP:n som de känner igen och som är viktiga för oss. Så det är något som vi också skulle vilja se mer av. Och då handlar det ju om de här strukturerna för hur det går till när man vill skapa ett spel. Och i våra nordiska grannländer så finns det ganska mycket stöd att söka för att just utveckla nya speltitlar. Men just i Sverige så ligger vi lite efter på den punkten. Så ja, vi har lite att jobba med. Men vi på Game Habitat är ju inte alls ensamma, utan det är ju många med oss som tycker att spel är viktigt och som vill vara med och främja att spel får den uppmärksamhet som det förtjänar och egentligen redan har hos barnen och de unga. Och här ligger våran webbadress till Kids and Youth Initiative och mejladressen som går hit också. Och jag skulle jättegärna vilja uppmana er som jobbar ute i verksamheterna med barn och unga och med spelskapande att kontakta oss och berätta om vad ni har för frågor, behov och annat, för att vi finns här för att stödja er. Och jag kommer komma tillbaka lite senare sen under dagen och berätta specifikt om Visual Novel Jam. Så att det kommer jag gå in på lite mer sen. Och kommande saker som vi ska göra, det kommer komma också upp via webben och vår Facebook-sida som ni jättegärna får följa. Då ska vi se. Ja, med det så börjar jag väl bli klar här, och vi ska bjuda in Kodcentrum som är nästa talare här idag.